Hej, god eftermiddag och välkomna till Upphandlingsmyndighetens lanseringsseminarie av ett antal stöd som vi har tagit fram inom ramen för vårt arbete inom bygg och anläggning. Det här bygger på ett antal regeringsuppdrag som vi har jobbat med de senaste åren. Och idag ska vi prata lite om möjligheterna, utmaningarna, men också hur vi kan bättre jobba strategiskt med offentliga affärer för att bättre nå miljömålen och samhällsmålen. Jag heter Filip Brännström och jobbar på Upphandlingsmyndigheten och ska försöka moderera det här samtalet tillsammans med dig idag. Yes, Erika Hanses heter jag och det är det här vi ska ägna oss åt i eftermiddag, lite mer i detalj. Det blir en salig mix av spännande presentationer, intervjuer och ett avslutande panelsamtal. Är det något särskilt du ser fram emot? Svår fråga! Man ser alltid fram emot att höra en minister, alltid spännande. Stämmer. Mm. Själv då? Panelsamtal, där brukar det kunna hända grejer. Bra samtal, live input kring vad man tycker och tänker. Så det ser jag fram emot. Och sen såklart alla presentationer. Verkligen. Ska vi köra igång? Det gör vi. Och då börjar vi med den första punkten som är ett samtal med projektledarna från två myndigheter som har jobbat med det här. Det är Joakim Thunborg från Boverket och Patrick Amofa från Upphandlingsmyndigheten. Välkomna. Tack så mycket. Tack så mycket. Joakim, jag börjar med en fråga till dig. Du och jag har träffat ganska mycket det här för jag har själv varit involverad i det. Men jag är lite nyfiken på vilka dina lärdomar är från det arbetet som har genomförts de senaste åren. Ja, lärdomarna är ju, dels har vi gjort väldigt många intressanta saker tillsammans. Men den största lärdomen är ju att om vi ska göra en verklig förändring så måste vi samarbeta som myndigheter. Vi måste se vad de verkliga utmaningarna är och försöka förebygga dem tillsammans. För vi har ju rätt så olika roller, de olika myndigheterna som finns. Så återigen samarbetet mellan oss. Intressant att få höra från dig Joakim och Patrick som kommer från oss på Upphandlingsmyndigheten. Jag är jättenyfiken på vad tar du med dig för insikter från det här arbetet, kanske särskilt med behovsanalysen? Precis, vi började projektet med att göra behovsanalys. Och där har vi liksom sett en del många bra insikter som vi kan ta med oss. Den första som jag vill lyfta här handlar om att man ju ser att byggprojektledare de har mycket inflytande för att påverka hållbara entreprenörer. Men de måste ha också förutsättningar såsom liksom budget och tid, rimliga tid, men också resurserna för att kunna liksom påverka att byggprojekten kan bidra till hållbar samhälle. Tack Patrick. Det där tycker jag är intressant, målgrupperna. Och jag vet att i vissa målgrupper har vi inte nått ut till än. Hur skulle du säga att vi kan jobba annorlunda med att nå ut till målgruppen sen när vi har lanserat det stödet då, Patrick? Precis, tack så mycket. Jag tror att det är mycket att göra när det gäller hur vi kan nå ut till målgrupperna. För att de befinner inte sig som primära målgrupper för Upphandlingsmyndigheten. Upphandlingsmyndigheten heller brukar inte befinna sig där de brukar finnas. Så att jag tror att vi behöver ta oss närmare byggsektorn, byggbranschen, målgrupperna. För att kunna visa på att upphandling kan och ska vara strategiskt verktyg för att åstadkomma de här målen. Så att vi måste liksom komma till dem där de finns. Det är så det är vi ska göra. Tack Patrick. Joakim, vad är nästa steg nu när vi lanserar stödet? Ja, jag skulle också vilja följa på frågan före där. Att det är samma sak för oss. Målgrupper, vi skriver ju myndighetsregler. Men det är inte alltid de som ska utföra reglerna som tar beslut om de här strategiska frågorna om hållbarhet som måste komma tidigare i processen redan när man sätter de här projekten att man ska bygga någonting. Så där är också den här målgruppsdiskussionen jätteintressant för oss och hur vi ska nå ut med de här frågorna. Nästa steg är att jobba vidare. Boverket har flera initiativ på det här området med hållbarhet och klimat och vi ska jobba vidare på dem och jag hoppas att vi har ju också flera saker som vi ska göra tillsammans och jobba vidare med de här frågorna för att faktiskt försöka skapa ett hållbart samhälle på riktigt tillsammans. Tack så mycket Joakim, tack så mycket Patrick. Erika, du var ju nyfiken på att lyssna på ministern. Så vad sägs om att vi tar och lyssnar på vad jämställdhets- och bostadsminister Märta Stenevik har att säga om de här regeringsuppdragen? Hej på er och tack för att jag får ta en minut till att säga några ord om samhällsbyggnad, om offentlig upphandling och om varför er roll är så viktig. Samhället står inför flera utmaningar, bland annat inom bostadsbyggandet.
Det är oerhört viktigt att vi upprätthåller en hög byggtakt, men det är också av yttersta vikt att vi bygger hållbart. Bostäder såväl som andra byggnader behöver produceras och underhållas på ett sätt som begränsar påverkan på miljön. Det är kärnan i miljöaspekten av ett hållbart byggande. Och det finns mycket att göra. Idag står bygg- och anläggningssektorn för en femtedel av alla Sveriges territoriella utsläpp. För att minska utsläppen från byggsektorn krävs åtgärder som berör alla delar av en byggnad. Material, process, tillverkning, underhåll och också avfall. Och inte minst behövs en offentlig upphandling. Värdet av den offentliga upphandlingen i Sverige är över 700 miljarder kronor per år. Det förpliktigar. Och den offentliga upphandlingen har stor betydelse för hur samhällets resurser nyttjas och för vår välfärd. Upphandlingar har möjlighet att göra skillnad för miljön, för sunda affärer utan korruption och för människors hälsa. Utöver den miljömässiga aspekten så finns flera sociala aspekter att ta hänsyn till i byggsektorn. Det är inte minst arkitektonisk och gestaltningsmässig kvalitet av stor betydelse för människors hälsa och välbefinnande. Bostäder och andra byggda strukturer i samhället är bestående miljöer för generationer av människor framöver. Social hänsyn vid upphandling kan också inkludera många olika frågor, från arbetsrätt till mänskliga rättigheter i ursprungsländer. Företag som redan idag arbetar för jämställdhet, icke-diskriminering och som erbjuder bra villkor ska inte missgynnas i konkurrensen om offentliga uppdrag jämfört med företag som väljer att ta kortsiktiga genvägar på arbetstagarnas bekostnad. Det finns en stor potential att genom offentlig upphandling bidra till att nå uppställda klimatmål och stärka kompetensen i hur kvalitetsfrågor som avser arkitektur och gestaltad livsmiljö kan tas tillvara vid offentlig upphandling. Offentlig sektor och offentliga bolag spelar en avgörande roll i omställningen och kan leda utvecklingen mot social hållbarhet och låga utsläpp inom bygg- och fastighetssektorn. För att vi ska kunna ta oss an utmaningarna som vi står inför när det gäller samhällsbyggnad så är det helt avgörande att den offentliga upphandlingen ligger i framkant. Och därför är just er roll så oerhört viktig. Så stort tack för det jobb ni gör och lycka till på webbinariet. Mm, det där var Märta Stenevi, jämställdhets- och bostadsminister Patrick. Hon pratar en hel del om det vi har i våra uppdrag. Fokuserar ganska mycket på den sociala biten. Vi har ju också den andra aspekten, klimat, som hon självklart pratar om. Har du några tankar? Vill du utveckla lite den delen av vårt uppdrag som vi ska berätta mer om idag? Precis. Ingen har väl missat klimatfrågan den här veckan eller förra veckan. En del av de uppdragen som vi jobbar med handlar om att främja minskad klimatpåverkan inom byggområdet. Så vi kommer att prata idag ganska mycket med om de delarna när det gäller klimatkrav som man kan ställa upp i upphandlingar, men också vägledning och de olika delarna, hur man kan liksom hjälpa till så att upphandlingen blir strategiskt verktyg för att liksom minska klimatpåverkan, en del av dem som vi har tagit fram i arbetet med regeringsuppdraget då. Hon säger att offentlig upphandling, kanske offentliga Sverige, behöver ligga i framkant. Utan att spoila våra stöd som vi ska presentera, skulle du säga att de är i framkant? Är vi i framkant? Jag tror att det pågår ganska många olika initiativ inom i Sverige inom byggområdet när det gäller hur man kan minska klimatpåverkan. Och att vi behöver göra mer, men det finns en hel del som är på gång. Så jag tror att vi är liksom på banan. Fast det är många som också fler som måste vara med, kommuner, regioner och andra myndigheter, för att det ska bli ännu bättre och snabbare. Bra, och det här webbinariet handlar om det, bland annat att lansera det vi gör, men också att öka kunskapen. Vi ska göra ett litet nedslag och titta på en film som kanske närmare beskriver bygg och anläggning. Varsågoda. Värdet av den offentliga upphandlingen i Sverige beräknas till över 700 miljarder kronor årligen. Det motsvarar närmare 20% av Sveriges BNP. Bygg- och fastighetsentreprenader, anläggningsarbeten och infrastruktur står för en stor del av volymen i Sveriges offentliga inköp. Över 18 000 upphandlingar annonseras varje år och närmare 4 av 10 upphandlingar avser bygg-, fastighets- och anläggningsarbete. Byggsektorn står idag för en stor del av Sveriges energianvändning och klimatpåverkan. Till exempel för cirka hälften av all elanvändning.
Användningen av naturresurser till material och byggvaror är också betydande. Därför kan miljöhänsyn i planering och miljöprestanda på det som byggs påverka klimat, natur, miljö, hälsa och människor på ett positivt sätt under en lång tid framöver. Bygg- och anläggningsprojekt är ofta långa och komplicerade och kostnaden är hög. Upphandlingen handlar därför om stora belopp och då finns möjlighet att påverka. Upphandlande organisationer kan till exempel ställa hållbarhetskrav för att göra affären ekonomiskt, socialt och miljömässigt mer hållbar. Det är att använda offentlig upphandling som ett strategiskt verktyg för att nå en hållbar samhällsbyggnad. Då kan upphandling bli en motor för att påskynda omställningen till ett mer hållbart samhälle. Offentlig sektor kan med sina upphandlingar sätta standard för en hel bransch och på så sätt bidra till byggandet av ett hållbart samhälle. Ett hållbart samhällsbyggande driver dessutom mot målen i Agenda 2030. Vi på Upphandlingsmyndigheten strävar mot att vara ett kunskapsnav i den offentliga affären. Vi ger stöd genom att utveckla och förmedla kunskap som kan utveckla de offentliga affärerna, värna om våra skattemedel och bidra till samhällsnyttan och näringslivets utveckling. Bland annat utvecklar och förvaltar vi hållbarhetskriterier och arbetsrättsliga villkor som kan användas i upphandling för en hållbar samhällsbyggnad. Använd våra hållbarhetskriterier för bygg och fastighet när du behöver ställa relevanta krav i byggupphandlingar. Kriterierna är avstämda med bransch och myndigheter och tar hänsyn till EU:s gällande lagstiftning. Det ger dig också möjlighet att bidra till ett mer hållbart samhälle. Mer inspiration och vägledning hittar du på vår webbplats upphandlingsmyndigheten.se. Följ oss också gärna i sociala medier. Det är verkligen en hisnande andel offentliga upphandlingar som görs just inom bygg och anläggning. Och precis som Filip sa tidigare så är vi här idag för att lansera helt nytt stöd inom upphandling för en mer hållbar samhällsbyggnad. Och därför har vi Jens Johansson med oss här idag, hållbarhetsspecialist hos oss på Upphandlingsmyndigheten, som ska berätta mer om hur man ställer krav för att främja just en mer klimatsmart upphandling inom byggsektorn. Välkommen hit. Tack ska du ha. Hej på er. Ja, vi har ju inom ramen för det här regeringsuppdraget tagit fram krav som ni kan använda när ni upphandlar konsulter och byggentreprenader. För att krav som då ska hjälpa er att minska klimatpåverkan i projekten. Och de ska jag berätta lite mer om nu. De här kraven som vi har arbetat fram har väldigt många varit med och tagit fram. Både i branschen och vilar också på väldigt bra erfarenheter från projekt som har arbetat med just att ta fram klimatkrav både från Sveriges allmännytta och från Trafikverket vad gäller anläggningssidan. I det här kravet som ni kan hitta på vår hemsida och där heter det kriterietjänsten. Just idag vill jag göra en liten passus där att tyvärr så fungerar ju otroligt nog inte hemsidan just idag vad gäller byggkriterierna. Men ni kommer få ett mejl sen när vi har fått ordning på det igen så att gränssnittet webbsidan fungerar. Vad pratar vi om då när vi pratar om upphandlingskrav? Ja, det är ju då krav som ni helt enkelt kan kopiera in i era upphandlingsdokument. Och vi försöker också förse alla de här byggkraven med AMA-texter så att det passar in i den strukturen ni använder i byggprojekt. Det har vi olika krav för olika typer av hus och ny ombyggnad och även olika skeden i byggprocessen. Och man behöver inte vara rädd för att välja ambitionsnivå. Vad har vi baserat de här, och det återkommer jag till och ska förklara lite. Vad har vi baserat det här på? Ja, det finns ju då projekt som har tagit fram på husbyggnadssidan här de största påverkan från byggprojekt, och det är ju betong till exempel och armering och även transporter och maskiner. Och vi har då med de här kraven, vi har försökt att ringa in hela som ett övergripande funktionskrav, och vi kommer också arbeta vidare med att ställa mer precisa krav på de här olika typerna av material som står för den största andelen klimatpåverkan. Och på anläggnings
sidan så ser det väldigt likartat ut. Men vi har anpassat kraven både till husbyggnad och anläggningssidan så att ni kan känna er trygga med det. Vi rekommenderar att man använder ett paket av krav, det vill säga flera olika krav. Bland annat ett krav på att det ska finnas en ansvarig för klimatarbetet i projekten. Och sen så har vi kärnan i det här att man ställer ett krav nummer två där att man ska minska klimatpåverkan med en viss procent. Det ska man också räkna på och därför har vi tagit fram en hjälp, ett beräkningsstöd som man ska använda då. Sen har vi också krav på att den här betongen eller de här materialen man har valt inte ska bytas ut, för det kan vara vanligt under projektens gång. Därför har vi ett kontraktskrav som gör att man ska, om man byter, så ska man byta till betong till exempel som har lägre klimatpåverkan och inte högre då, för att vinna tid. Och vågar man inte ställa det här kravet på att minska klimatpåverkan med en viss procent, så kan man åtminstone ställa de andra kraven och komplettera med det här sista kravet där, nummer fyra, att ta fram en handlingsplan i projektet som visar då hur man ska arbeta med att minska klimatpåverkan. Och där har vi också en bilaga som hjälper er. Vad kan en sån handlingsplan innehålla? Vilka roller i olika projekt bör vara med? Vi kommer i veckan här också, när hemsidan fungerar, att lansera ett krav som hjälper er att minska klimatpåverkan och minska naturpåverkan när ni hanterar massor, alltså schakt- och fyllnadsmassor. Syftet är då som sagt att minska transporterna här först och främst och minska uttaget av nya resurser och återvinna så mycket som möjligt. Där vet ju alla som är insatta att det är ganska komplicerad lagstiftning, men vi har nu ett krav som hjälper er med att inom ramens lagens gränser lyfta upp det här arbetet. Där har vi också på avancerad nivå möjlighet att ställa krav på hur man kan räkna på klimatpåverkan här. De här kraven har vi som sagt anpassat efter byggprocessen. Och byggprocessen ser ni överst där i bilden, från byggidé, det vill säga idéstadiet eller programskedet, och över till projektering och produktionen av byggnaden, alltså byggandet och förvaltning etc. I alla de här inför alla de här faserna så kan man ju faktiskt göra upphandlingar, bland annat av entreprenörer naturligtvis, men även av konsulter som hjälper en då att ta fram olika handlingar. Och alla de här kraven vi har vi anpassat och noterar då att det här kravet är anpassat till exempel total entreprenad eller utförande entreprenad eller projektering, konsult då. Som ni ser lite längre ner i bilden där så har vi också en karta över olika typer av krav man kan ställa för att påverka sitt projekt att bli mer klimatanpassat, och det hoppas vi också kunna visa i bild sen på webben naturligtvis, så ni kan fördjupa lite mer i den. Vi har fler krav på gång här, som jag nämnde tidigare. Det är alltså på de material som leder till störst klimatpåverkan, och det är ju då betong och armering och vägbeläggningsmaterial. Och det blir då i form av en maximal klimatpåverkan som är tillåts om man ställer de kraven. De här klimatkraven kan ni hitta på våran kriterietjänst sen. Och då har vi olika filter för att söka fram olika typer av krav. Man kan naturligtvis använda alla krav som vi ställer, som vi föreslår. Men om man vill söka ut specifika krav till exempel som har med klimatmålet att göra, så kan man söka det på miljömålsidan. Det finns också möjlighet att söka fram andra krav som vi har, till exempel för fuktsäkerhet, inneklimat, kemikalierisker i materialhantering och så vidare. Och där ser ni också i bilden anpassningen till byggskedena, så att ni kan trycka fram vad som gäller för er. De här kraven är frivilliga och gratis att använda sig av. Så gå gärna in och titta på dem sen när ni får det här mejlet från oss som berättar att sidan är uppe och fungerar igen. Ja, det var väl det jag hade att säga idag. Stort tack Jens. Och
det är ju bra att hemsidan ligger nere så att man inte råkar zona ut från det här webbinariet och surfar in där istället. Det kan ju vara en poäng. De här kraven är ju efterlängtade. Jag har någon fråga till dig om du vill stå kvar. Absolut. Du nämnde här ganska tidigt i din dragning att vi har tagit fram ett övergripande funktionskrav. Ja, kan du förklara det lite mer, kanske om man inte känner till begreppet funktionskrav? Och så. Ja, bra fråga. Funktionskrav, det är alltså ett krav på den funktion eller det syfte eller mål som ska uppnås av konsulten eller entreprenören. Och i det här fallet så var det då krav nummer två i bild där, det vill säga att man ska minska klimatpåverkan i projektet och sen så har vi en siffra för hur mycket. Och sen så får man då räkna fram det här naturligtvis. Men det betyder då att då ska man uppnå det här syftet eller målet som är klimatpåverkan. Men vi talar inte om exakt hur man ska göra det, utan det får man liksom göra själv då. På det viset så har man en större flexibilitet som utförare. Och det är alltid önskvärt ändå. I de flesta fall så kan det vara det. Och vad tror du är de viktigaste vinsterna som samhället kan göra om man väljer att använda de här kraven? Ja, vi har ju en hel konferens nu i Glasgow som pågår som handlar om det här. Och om man ska vara drastisk så kan man ju säga att det är att undvika klimatkatastrofen längre fram. Men det finns ju också bra syften med de här kraven som jag faktiskt inte nämnde som jag kom på nu när du frågar. Och det är ju att alla krav som vi har tagit fram så berättar vi också hur man kan följa upp det här. Och just den här uppföljningen och som många andra miljö- och energikrav också gör, de skärper ju kraven på byggprocessen och ledningen och styrningen av byggandet. Och det gör att kvalitet, och då följer man upp det här ordentligt, så gör det också att kvaliteten i byggandet höjs och man minskar antalet fel och brister. Och det är ju en indirekt vinst med det också, rent ekonomiskt för beställarna och byggherrarna. Det blir en god cirkel, helt enkelt. Precis. Ja. Tusen tack för det, Jens. Tack. Tack ska ni ha. Vi ska prata vidare om hållbar upphandling och då välkomnar jag upp upphandlingsjurist Anna Sivert och hållbarhetsspecialist Maria Kostnier. Välkomna. Tackar. Tackar. Ja, jag ska berätta om hållbar upphandling i byggprojekt. Och som inledningsvis har berättats så är det ett delat uppdrag. Boverket har tagit fram ett stöd på deras hemsida utifrån deras verksamhet, vilket är samhällsplaneringsfasen. Och upphandlingsmyndigheten har då tagit fram ett webbstöd där vi kopplar ihop inköpsprocessen med byggprocessen. Och syftet med det här webbstödet då, det är att belysa möjligheten att genom offentlig upphandling av byggprojekt främja en hållbar samhällsbyggnad med hänsyn till människa, samhälle och klimat. Byggprojekt är komplexa och det krävs god kännedom om både bygg- och inköpsprocessen. Och genom att beskriva de här processerna tillsammans så tydliggörs förhållandet, hur de förhåller sig till varandra. Till exempel då när under byggprocessen olika slags upphandlingar aktualiseras. Stödet har ett genomgående upphandlingsrättsligt perspektiv och hållbart. Entreprenadjuridiken finns med också, men fokus ligger på upphandling och hållbarhet. Men framförallt ska materialet vara ett stöd och ge inspiration i det dagliga arbetet. Det är då ett webbstöd vi har tagit fram. Som jag berättar, vi kopplar inköpsprocess till byggprocessens olika skeden. Och då har vi då, vi börjar med byggre, projektering, bygga, förvalta och riva. Stödet är strukturerat utifrån byggprocessen. Vi beskriver olika typer av upphandlingar. Det kan vara, som Jens nämnde tidigare då, både konsultupphandlingar och entreprenadupphandlingar, men även drift i senare skeden. Upphandlingarna beskriver vi också utifrån inköpsprocessens tre zoner. Förbereda, upphandla och realisera. Vi har i flera avsnitt sammanfattat väsentliga delar i Tänk på att-rutor. Och vi har också med lärande exempel. Och de här exemplen är då exempel som vi har tagit fram för att sprida intressanta arbetssätt. Och ett av de senaste handlar om tillbyggnaden av Liljevalchs. Och där berättar man om hur man har tagit hand om gestaltningsmässiga aspekter under hela byggprojektet.
Vi har tagit fram en illustration där vi då kopplar ihop processerna för att se hur de förhåller sig till varandra. Ni ser också här de olika typer av upphandlingar och hur varje upphandling måste genomgå inköpsprocessens skeden. Den här illustrationen är tänkt att ha flera användningsområden och ett av dem kan vara att man diskuterar sinsemellan i ett projekt vilka upphandlingar som kan bli aktuella och att man får ett hjälpmedel att planera, tidsplanera. Ja, Maria. Ja, en viktig del i den här vägledningen handlar om klimat och hur beställaren kan agera för att få mer klimathänsyn i hela den här bygg- och anläggningsprocessen. Och syftet är att minska klimatpåverkan förstås och att få med ett livscykelperspektiv i hela processen så att man beaktar klimatpåverkan från planeringen och hela vägen fram till rivning och avfall. För det finns stora möjligheter för en beställare att göra val som främjar cirkulär ekonomi eller cirkulära flöden. Och det här är både möjligheter och skyldigheter kan man säga eftersom de här möjligheterna är så pass stora då. Och det är framförallt i de första skedena av processen som man kan hitta de valmöjligheterna. Den här bilden såg ni tidigare, den är lite liten här, men här har vi även kopplat på då, som Jens visade, klimatfrågan på processen. Och vi har igenom hela den här vägledningen så har vi fått in rekommendationer och förslag för olika aktiviteter man kan göra, olika val och olika krav man kan ställa i processen för att då få en bättre klimat. Prestanda i byggnaden och i byggprocessen. Och det är mest fokus då på de första stegen, för det är där det är störst möjligheter att göra störst klimatvinster och också till lägst kostnad. Så att man får mer pang för pengarna kan man säga, om man ställer krav och gör medvetna val tidigt i processen. Och det är också viktigt att man fortsätter att behålla det här fokuset på klimatfrågan genom hela processen så att den inte prioriteras bort av olika skäl längre fram. Och den här vägledningen kan vara ett stöd just för det eftersom det ständigt lyfts upp då, klimatfrågan i vägledningen genom hela processen så att man inte tappar bort det. Och några av de krav eller val som man som beställare kan göra i den här processen. Det är till exempel att ställa krav på vilken typ av material man använder. Det kan vara material med lägre klimatavtryck eller mera återvunnet material eller återbrukat på olika sätt. Men man kan också ställa krav på energiprestanda på byggnaden eller på själva utförandet. Vilka transporter som ska användas eller hur energi ska användas under byggprocessen. Och det här är ju sånt som Jens berättade om tidigare och som ni snart inom kort kommer kunna se om ni surfar in på vår hemsida när den är uppe och fungerar igen. En annan sak som lyfts fram i den här vägledningen det är vikten av att sätta mål tidigt. Att sätta klimatmål för minskad klimatpåverkan och också att följa upp det så att man har redan från början ställer krav på att man ska göra beräkningar eller på något sätt följa upp i vilket fall de målen som har satts då. Och sen slutligen så finns det också en hel del information om kompetens och vikten av att få med en hållbarhetssamordnare eller klimatsamordnare i processen från början som ser till att frågan om klimatfrågan följer med från början och hela vägen tills byggnaden driftsätts. Då ska jag berätta också att i det här regeringsuppdraget så har vi ju kvalitetssäkrat materialet genom att bjuda in till dialog. Vi har inhämtat synpunkter från myndigheter och organisationer. Vi har genomfört användartester i form av intervjuer via Teams. Och allt det här då för att undersöka om stödet motsvarar målgruppernas behov. Vi har fått positiv återkoppling och väldigt värdefulla insikter.
Om jag ska avsluta med att lyfta några centrala delar i byggstödet så vill jag börja med att berätta om vikten av kravställarkompetens i projekt. För det är avgörande för projekt att det finns kravställarkompetens att tillgå. Och det är inte bara den tekniska kompetensen utan det avses även miljöspecialister, specialister inom säkerhet, arbetsmiljö. För det är specialisterna som utifrån myndighetens mål och ambitioner behöver hjälpa till att bestämma vilka krav som ska gälla i de olika enskilda projekten. Ett närmare samarbete mellan olika roller ger en ökad förståelse för projekt och kvalitativa upphandlingar. Vi har i våra analyser sett att entreprenadupphandlare behöver god kännedom om byggprocessen och byggprojektledare behöver god kännedom om inköpsprocessen. Tid och resurser, det som Maria var inne på här, att i tidiga skeden det är där man har möjlighet att påverka projektets resultat allra mest. Vi vill ge tips om att man dokumenterar, sammanställer parametrar som kan påverka hur upphandlingarna ska genomföras. Och det kan man då göra med att ta fram upphandlingsstrategier. Det kan exempelvis vara en säkerhetsanalys som påverkar hur handlingar ska hanteras och vilka underlag som ska publiceras. Påverkar även tidplanen. Så det är viktigt att man i tidigt skede fångar upp de här parametrarna. Vi har också noterat att det är ganska lätt i entreprenadupphandlingar framförallt att olika ord blandas ihop, begrepp som entreprenadform, upphandlingsform, upphandlingsförfarande. Men vi reder ut de här begreppen i stödet. Och vi hoppas att det här stödet kommer vara till god. Det tror jag absolut att det kommer att vara. Jag behöver bland annat lära mig mer om de här olika begreppen. Jag talar för egen del. Du var inne på det nu, Anna, på slutet, men jag ställer frågan till er båda. Är det någon särskild del av det här stödet som ni liksom vill lyfta fram, puffa lite extra för nu när ni har chansen? Ja, men det skulle nog vara det här med kravställarkompetens. Vikten av att det verkligen tillsätts kravställarkompetens i projekten. För det är ett samarbete när man upphandlar mellan olika professioner. Jag ska kanske inte säga någon specifik del av vägledningen, men jag skulle säga att det är väldigt viktigt att man tidigt sätter mål och att man pekar ut tidigt vilken riktning man vill att projektet ska ta och att framförallt att man hittar sätt att följa upp det, vilket det är en utmaning. Det är fortfarande svårt att hitta sätt att räkna på klimatpåverkan på ett sätt som funkar för hela branschen. Men jag skulle säga att det är de frågorna som är väldigt viktiga att börja arbeta med för att kunna se det, visa på resultat framöver. Just det. Och är det någon särskild målgrupp som det här stödet riktar sig till? Någon som ska spetsa öronen lite extra? Egentligen så är det alla som är involverade i byggprojekt. Entreprenadupphandlare, projekteringsledare, projektledare men även specialister som ingår i projektgrupperna. Så det är många specialkompetenser som behövs och framförallt nu inom arbetsmiljö, miljö, sociala villkor. Där behövs det verkligen spets. Alla behövs. Yes. Snyggt. Stort tack för det, Maria och Anna. Tackar. Och det är svårt att räkna på klimatpåverkan, svårt att mäta. Filip, ska vi prata mer om det här? Ja, det ska vi göra. Och nu så ska vi få lyssna till Tove Malmqvist Stigell. Varsågod, välkommen upp. Du ska prata lite om det arbete som du kommer från KTH ska sägas, men du har jobbat med Boverkets arbete med referensvärden och ska berätta lite om det. Precis. Varsågod. Ja. Tack så mycket. Det ska jag göra. Det är nämligen ett projekt då som vi på uppdrag av Boverket har jobbat med inom ramen för det här regeringsuppdraget om klimatupphandling. Och det projektet det dockar ju också till det uppdrag som Boverket har haft eller har om att ta fram stödet, sjösätta lagstiftningen om klimatdeklaration här i Sverige från 2022. Det dockar också mot en färdplan för fortsatt utveckling av den klimatdeklarationen som också Boverket har tagit fram, ska jag säga.
Syftet med det här projektet det har varit att ta fram och föreslå en metodik för hur referensvärden för byggskedet pratar vi om. Vi kallar det för modul A1 till A5. För nya byggnader vid uppförande kan beräknas och fastställas. Och här har vi då valt att samla in och bearbeta underlagsdata från ett större antal byggnader som de här referensvärden ska baseras på. Och det är lite unikt då med det här projektet att vi har samlat ihop ett större antal byggnader som vi tittar närmare på och också använder samma beräkningsmetodik på. Och de här referensvärdena de är tänkta då att dels kunna utgöra stöd för klimatkrav vid upphandling av byggnadsverk då. Och också kunna följa upp utvecklingen över tid här. Men också kunna utgöra ett underlag för ifall det är så att regeringen vill gå vidare med att koppla gränsvärden till den här lagstiftningen om klimatdeklaration för byggnader. Vi har jobbat med det här projektet sedan augusti 2020 och kommer redovisa hela arbetet i en KTH-rapport som lämnas över till Boverket här nu i december 2021. Det är förutom jag och kollegor på KTH som har varit inblandade då VSP, framförallt med Sara Borgström som har gjort väldigt mycket arbete i projektet och vi har också haft stöd av IVL ska jag säga. Och så är det ju då företag som har bidragit med data här, 22 stycken företag totalt. Ja, vad är det för klimatpåverkan som kommer omfattas då av de här referensvärdena som vi tagit fram? Jo, det är just för byggskedets klimatpåverkan, så det som vi kallar för modul A1 till A5. Och det följer också det som lagstiftningen om klimatdeklarationer, hur klimatdeklarationen ska se ut här då från 2022. Och vi har tagit fram då för två olika systemgränser kallar vi det för. Dels för de byggdelar som ingår i klimatdeklarationen för 2022. Det är klimatskärm, bärande konstruktionsdelar och inneväggar. Men också tagit fram referensvärden för när vi lägger till tekniska installationer, invändiga ytskikt och fast inredning. Och det är det som är föreslaget som en utvidgning från 2027 av Boverket. Vi har jobbat med, totalt samlat in, 68 byggnader som de här referensvärdena då baseras på. Vi har tittat med på flerfamiljshus, småhus, kontor, skolor och förskolor framförallt. Och det är kopplat till att det är väldigt mycket av den typen av byggnader som kommer byggas framöver i Sverige. Vi gjorde ett väldigt brett upprop för att samla in byggnadsdata från olika håll och haft väldigt mycket dialoger med olika byggherrar och entreprenörer för att få data. Och samtidigt så har det varit ganska svårt. Vi har ställt rätt höga krav på de underlagsdata som vi skulle samla in. Men vi har sett till då att vi har fått med då vanliga konstruktionslösningar för de här byggnadstyperna. Och också tittat på att urvalet ska vara kompatibelt med nationell statistik för hur den här typen av byggnader byggs idag. Och då är det framförallt kopplat till hur andelen trästomme, alltså lösningar där man har mycket trä i. För det vet vi, det påverkar de här siffrorna så som man räknar idag. I övrigt kan jag ju säga att vi följer ju just den här beräkningsmetodiken för klimatdeklarationer i det här arbetet överlag. Det är nyproduktion det handlar om. Det är som jag sa då, typiska byggnader har vi försökt få med i det här urvalet. De ska vara nya, antingen under uppförande eller max 5 år gamla. Och underlagsdata som vi har bett om, det ska ju spegla då den färdiga byggnaden, alltså i så hög mån som möjligt. Och vi har ställt höga kvalitetskrav då också på underlagen här. Och det här är då en översiktsbild kan man säga av våra resultat då. Och den beskriver väl egentligen, det man framförallt kan se här är ju att vi har en väldigt stor spridning vad gäller klimatpåverkan för inom
de här byggnadstyperna. Och det säger ju någonting om att det finns då potentialer till att minska klimatpåverkan betydligt. Och något om innehållet i den här rapporten då som kommer här i slutet av året. Det är en omfattande rapport, men med stora möjligheter då att kunna fördjupa sig i olika delfrågor och delanalyser som vi har gjort baserat på det här underlaget som vi samlat in också. Det kommer innehålla referensvärden som för på många olika sätt kan man säga. Så att dels för de här olika byggnadstyperna. Vi kommer presentera både medelvärden och medianvärden och kvartilvärden. För beroende på vad man är intresserad av kan olika typer av värden vara användbara. Vi presenterar dem också för olika delar av byggskedet. Dels för materialproduktionen, det är det som kallas för A1 till A3 här. För transport och även för det här med uppförande av byggnaden då. Två olika systemgränser för byggdelar som inkluderade, som jag sa inledningsvis. Och vi redovisar även referensvärdena per BTA och det följer ju klimatdeklarationens metodik. Men vi har också tagit fram referensvärdena för per A-temp då, ifall man är intresserad av den typen av värden. Vi har ju jobbat framförallt med medelvärdesdata från främst Boverkets generiska klimatdatabas som finns här nu sedan i somras. Men vi har också gjort beräkningar för något som vi kallar för klimatförbättrade produktval och det innebär att vi har bytt ut data för just betong och metaller för att kunna visa på ett sätt att tänka kring potentialer för att minska klimatpåverkan redan idag. Vi har också inom arbetet tagit fram lite uppdaterade schablonvärden som vi kallar det för olika byggnadstyper. Och det gäller framförallt då vad står tekniska installationer för i en byggnad till exempel. I vilken storleksordning och även det här med invändiga ytskikt och fast inredning som är det som är föreslaget ska ingå i klimatdeklarationen från 2027. Det finns mycket beskrivningar också av kvalitetssäkring av indata, hur vi har jobbat med det i det här projektet och det tror jag kan vara ganska användbart för många som jobbar med att få till god kvalitet i de här beräkningarna. Och slutligen så ska jag säga då att de här underlagsdata som vi har för våra byggnader, de kommer också att publiceras på Boverkets hemsida och kan användas av andra senare då. Så för att avsluta då så har vi i det här projektet sett det som andra har varit inne på. Branschen är inte så mogen ännu när det gäller att kunna tillhandahålla det vi kallar för resurssammanställningar som är robusta och håller hög kvalitet. Så att här är ett område att ha i åtanke då om man ska börja ställa de här klimatkraven. Men vi ser ju att det vi kommer att presentera här kommer vara ett robust underlag som väl speglar då byggnaders klimatpåverkan i Sverige idag. Och det kommer också fram nu mycket ny kunskap kring mer av detaljer än tidigare som vi tror ska kunna bidra till nya diskussioner då om till exempel jobba med kravställande men också att driva arbetet med att minska klimatpåverkan från våra byggnader i Sverige. Tack så mycket. Tack så mycket Tove. Det där var jätteintressant. Du pratade om att det finns stor potential i att minska klimatpåverkan genom byggnader. Jag är lite nyfiken på hur skulle de här referensvärdena kunna användas genom att ställa klimatkrav i upphandling? Du nämnde det som ett exempel där man kan använda dem. Ja, nej men precis. Och det har ju varit en diskussion här då att om man vill gå mot att ställa klimatkrav som prestandakrav på en byggnad, alltså en maximal kilo CO2-ekvivalenter per kvadratmeter då, till exempel för en byggnad. Liksom. Och det är ju det som jag talar om i relation till det här med om man ska koppla ett gränsvärde till lagstiftning också så är det något sånt man tänker sig kanske. Och då behöver vi ju veta hur det ser ut idag och också förstå vilka nivåer vi skulle lägga sådana här krav på för att inte missgynna då olika tekniker till exempel.
Och det har vi lämnat rekommendationer på till upphandlingsmyndigheten om man vill också jobba vidare med den typen av krav i ert arbete. Då. Just det. Stort tack Tove, jätteintressant. Tack. Och vi ska rulla vidare i agendan. Erika, vad är det vi ska få prata om nu? Vi ska fördjupa oss ännu mer i det här som kan tyckas knepigt, nämligen att mäta effekter. Mm. Så här har precis Elinor Kroge dykt upp på scenen, hållbarhetsspecialist hos oss. Kanske också stjärna på det här med effektmätning. Ja, så långt ska vi inte gå idag, Erika, men kul att prata det. Här. Ni har tagit fram ett effektuppskattningsverktyg, eller hur? Det stämmer bra. Berätta mer, vad innebär det? Ja, jag ska börja med att betona att det är just ett effektuppskattningsverktyg som vi har tagit fram och publicerat. För det här verktyget handlar om att uppskatta vilken möjlig effekt olika åtgärder inom upphandling av bygg och anläggning kan få. Så det är inget exakt mätverktyg som uppskattar, som mäter utfallet av just ditt projekt, din upphandling. Men det uppskattar vilken effekt olika åtgärder kan ha, vilken storleksordning som är rimlig att anta. Så man får någon slags fingervisning ändå. Precis så. Ja. Och vad tänker vi oss i liksom syftet med? Hur ska det här verktyget användas? Ja, det här verktyget är alltså ett uppskattningsverktyg för att uppskatta klimatpåverkan av olika åtgärder man kan ställa och krav man kan ställa i bygg- och anläggningsupphandling. Och med effekt av klimatpåverkan här menar vi utsläpp av koldioxidekvivalenter. Det är bra att ha med sig. Så tanken är att man kan testa olika åtgärder som går att använda vid upphandling av bygg- och anläggningsprojekt. Till exempel vilket material ska väljas, hur en byggnad designas. Det här är saker som får påverkan på klimateffekten. Och med det här verktyget kan jag då inledningsvis i min upphandling eller byggprojektet testa vilken effekt är rimlig att anta att den här åtgärden kan få. Eller avslutningsvis och se vad blev resultatet av de val jag gjorde i den här upphandlingen i det här projektet. Och vi, under dagen har vi pratat lite grann om upphandlingsprocessen och byggprocessen och de olika upphandlingarna som sker under en byggprocess. Och du säger att man kan använda det här verktyget. Vem ska använda det här verktyget och ungefär när under de här olika processerna kan det bli aktuellt? Ja, bra fråga. När vi tog fram det här verktyget så hade vi i åtanke framförallt tre roller som användare av verktyget. Och det är upphandlare, det är byggprojektledare och det är beställare. När vi sedan använde och testade det här verktyget så fick vi in flera synpunkter som visade på att många fler roller är aktuella användare av det här verktyget. Så vi ska inte begränsa oss till att det är varken man eller en viss roll som det här verktyget kan vara till nytta för, utan in och testa och se om det kan hjälpa dig i din upphandling oavsett vilken roll du har. Spännande. Och vi har användartestat. Det har vi. Fick vi några andra reaktioner eller sådär? Vi fick in många värdefulla synpunkter på verktyget. I stora drag så fick vi feedback om att det här verktyget är begripligt. Det tillför mervärde och det var lätt att förstå hur det skulle användas. Vi fick också in då synpunkter på det här med roller. Vem skapade värde för att använda? Och också flera önskemål om att utveckla fler åtgärder som skulle gå att testa i det här verktyget. Så det är något som vi hoppas kunna göra längre fram. Spännande. Det finns mer som kan komma helt enkelt. Vi hoppas det. Och det här är en jättestor fråga. Men som kommun eller liksom på ett jättestort samhällsplan, då, vad ser vi att det kan finnas för effekter eller liksom goda mervärden av att använda det här verktyget? Framförallt så tror vi att det här handlar om att bygga kunskap, ökad kunskap, ökad incitament att ställa krav, att vidta åtgärder i varje upphandling. För det är ju faktiskt så att det är ganska bråttom. De globala hållbarhetsmålen i Agenda 2030 ska snart vara uppnådda och det är stora mål och det är inte många år bort. Det är någon upphandling bort. Så med ökad kunskap, ökad medvetenhet så kan vi bidra till en mer hållbar samhällsbyggnad i varje upphandling och det behöver vi starta och fortsätta med nu. Ja, verkligen. Och kan du bli lite mer liksom deskriptiv? Hur funkar det? Går man bara in på vår hemsida så hittar man det där? Måste man logga in?
Kostar det pengar? Det kostar inga pengar. Du behöver ha en internetuppkoppling eller hitta det någonstans. Logga in på hemsidan. Det finns bland annat där det här webbstödet finns publicerat i sin helhet. Det finns även andra vägar in. Så vi hoppas det är lätt att hitta. Annars får ni återkomma till oss så ska vi guida er rätt. Det låter som att alla kan testa det här, helt enkelt. Det hoppas vi. Toppen. Stort tack för det, Elinor. Tack. Stanna kvar i webbinariet även om ni blev jättesugna på att gå in och testa det här verktyget nu på studs. Vi har en hel del spännande saker kvar att prata om. Och det kan ju vara så att när man är i startgroparna inför sin upphandling, man har dialog med marknaden som upphandlande organisation, man gör en gedigen marknadsanalys och inser kanske att det finns ingen leverantör på marknaden som kan leverera enligt den nivån som vi vill kravställa i just den här upphandlingen. Kanske är det för höga klimatkrav eller någonting annat som gör att det är dags att öppna upp för innovation i den här specifika upphandlingen. Det kan man göra på många olika sätt och bara för att fördjupa oss lite grann i det så kommer här en kort film om just innovation i offentlig upphandling. Offentliga byggprojekt har en avgörande roll för att möta klimatutmaningarna. Byggsektorn står för en femtedel av Sveriges utsläpp av växthusgaser. Byggprocessen tar lång tid och kräver flera upphandlingar. I en upphandling finns det goda möjligheter att utveckla nya lösningar. Att använda sig av innovation i upphandling handlar om att tänka nytt. Att ta de där extra stegen framåt och att våga ta risker. Och inte göra som man alltid har gjort. Vi måste öka innovationstakten i byggsektorn om vi ska klara Sveriges klimatmål om noll utsläpp. För att göra lättare att komma igång med innovation i upphandlingar i byggprojekt har vi tagit fram ett stöd för byggupphandling. Där innovation är en viktig del. Du hittar stödet på vår webbplats. Och nu står jag här med Sina Norin, upphandlingsjurist på Upphandlingsmyndigheten. Och du ska presentera nästa stöd som vi lanserar idag. Kan du säga i korthet, vad är det handlar om? Ja, det handlar om utvecklarstöd för kvalitetsaspekter för arkitektur i gestaltad livsmiljö. Mm. Som jag tänkte berätta om. Det där var ju ministern lite inne på i den video vi fick från henne inledningsvis. Var det någonting där du fångade som hon sa som vi kanske får höra av dig nu? Ja, men jag tror att både hon och föregående talare har nu fångat upp det mesta som jag faktiskt ska prata om idag. Och det är väl, nu går vi lite händelserna i förväg, men det är väl lite det här att man har en upphandlingsstrategi, sätter samman sin arbetsgrupp, budget, kostnader och så vidare. Då överlåter jag till dig, Sina, att presentera. Varsågod. Stort tack. Ja. Som vi var inne på så har vi ganska nyligen tagit fram ett stöd som utgår främst ifrån hur man kan upphandla konsulttjänster för att hitta de kompetenser som ska hjälpa beställarna att ta tillvara på kvalitetsaspekter och gestaltningsfrågor i offentlig upphandling. Och utgångspunkten när vi har arbetat med det här stödet och tagit fram det har framförallt utgått ifrån en kundbehovsanalys som vi tidigare har identifierat. Och det handlar bland annat om att öka kunskapen om hur upphandling på ett strategiskt sätt kan användas i projekt för att uppnå bättre resultat. Och att sätta kvalitetsfrågor och gestaltningsmässiga värden i beslutsfattarnas agenda. Så hur kan man ta tillvara på kvalitetsaspekter i arkitektur och gestaltad livsmiljö vid offentlig upphandling? Vi har alltså tagit fram en första delleverans inom arkitekturuppdraget och som utgår ifrån en förberedande och en genomförande fas för att främja arkitektonisk kvalitet och gestaltad livsmiljö i upphandlingen. Fokus är förvisso i den här upphandlingen på upphandling av arkitekt- och konsulttjänster inom området. Men som ni alla vet så byggprojekt kännetecknas ju av att de kan vara både långa och innehålla flera slags upphandlingar. Både tjänster och entreprenader alltså. Och vi har därför försökt att beskriva några av de utmaningar som finns mer på en övergripande nivå i ett byggprojekt. Och det har vi liksom försökt att ta fasta på i förberedande fasen. Och syftet med det här stödet är att det ska ju stödja beställaren
där fokus ligger på vad som är viktigt att tänka på i förberedelsefasen och vid själva genomförandet av upphandling av konsulttjänster. För att kunna skapa förutsättningar för det värde och kvalitet som beställaren eftersträvar i slutresultatet. Vi har identifierat några faktorer som påverkar kvaliteten i slutresultatet och där beställaren redan i det förberedande arbetet måste väga in dessa aspekter. Bland annat så är det viktigt att identifiera önskade värden som är viktiga för beställaren och det kan vara allt ifrån materialmässiga, upplevelsemässiga eller andra värden inför en upphandling för att landa rätt i slutresultatet. En annan viktig framgångsfaktor det är att kunna sätta samman en arbetsgrupp med olika kompetenser som är med hela vägen och har möjlighet att vara delaktiga i projektet för att kunna säkerställa att den arkitektoniska gestaltningen fångas upp i den enskilda upphandlingen. För det kan vara helt avgörande för upphandlingens slutresultat. Ytterligare en annan viktig framgångsfaktor är att ha en upphandlingsstrategi och se den som ett väldigt viktigt verktyg i upphandlingen. Den måste arbetas fram utifrån ett systematiskt helhetsperspektiv. Och vilken strategi man väljer, den är ju helt beroende av vilken svårighetsgrad, budget och ambition som finns i projektet. Men också vilken kompetens det är som finns hos beställaren. Men även hur marknaden ser ut och kompetensen hos leverantörerna är också lite avgörande. Och vi har också försökt att lyfta fram vikten av verksamhetens roll som behovsägare. Hur viktigt det är att verksamheten som faktiskt använder resultatet av upphandlingen, de måste ju stå för behovsutredningarna och sätta ramarna för hela projektet. I den förberedande fasen har vi försökt att lyfta fram vikten av en anpassning till det aktuella uppdraget som ska upphandlas. Och vikten av att beställaren sätter en realistisk tidplan som både utgår ifrån resursplaneringen i projektet i sin helhet men även för de olika upphandlingar som kan bli aktuella, alltså både tjänster och entreprenader. Och att kunna sätta ramar för budget och kostnader i förhållande till hela projektet, det är faktiskt någonting som är otroligt viktigt. För om det inte finns tydliga budgetramar i projektet för gestaltningsfrågor, då finns det en stor risk att de här prioriteras ner senare på grund av budgeten. Beställaren behöver också se över och analysera vilka upphandlingsförfaranden som finns och är lämpliga för just den här upphandlingen. Men det är lite beroende av projektets svårighetsgrad. I genomförandefasen då har fokus i stödet bland annat utgått ifrån flera upphandlingsrättsliga aspekter där vi har försökt att bland annat belysa skillnad mellan kvalificering och utvärdering och även försökt att belysa utvärderingsgrunder och främst då bästa förhållanden mellan pris och kvalitet. Och vi har också i genomförandefasen försökt att belysa vikten av de förutsättningar för kvalitet som beställaren tidigare har identifierat i förstudiearbetet i projektet. Att se till att de bibehålls och tas tillvara i upphandlingen. Och så har vi också försökt att belysa hur kriterier kan utformas för att utvärdera konsulttjänster utifrån vad de behöver ha för färdigheter och kompetens och kunskap för att kunna pröva målsättningar mot kraven och de förutsättningar och ge förslag på projektet i fråga. Hur det kan gestaltas. Och sen har vi också lite försökt att belysa olika ersättningsformer som finns för konsulttjänster. Och sist men inte minst så har vi försökt att belysa vilka möjliga upphandlingsförfaranden som finns för konsulttjänster. Så om jag ska sammanfatta det hela så för att kunna utforma en upphandling med den kvalitet som man strävar efter då måste man som beställare jobba väldigt strategiskt för att kunna uppnå ett så bra resultat som möjligt i slutändan. Och det finns ju naturligtvis många faktorer som kan påverka slutresultatet i en upphandling. Men om vi ska titta på några faktorer som kan påverka, de är ju bland annat beroende av hur kunnig man är som beställare, vilka krav man ställer i en upphandling, hur man utvärderar, vilken modell man alltså väljer, hur man viktar kvaliteten och naturligtvis val av upphandlingsförfaranden som matchar behoven. Jag är färdig där. Var det sista jag hade? Tack.
Tack så mycket. Du var snabbare med den bilden än vad jag var beredd på. Ja, så att så. Här var det om då. Jag är nyfiken då på, finns det någonting som du särskilt vill lyfta fram från det här stödet som du tycker är liksom extra viktigt? Ja, det finns ju naturligtvis ganska många saker, men om gestaltningsfrågor är väldigt viktiga i ett projekt och premieras av beställaren, då skulle jag nog säga att man måste verkligen ta höjd för det i ett tidigt skede och sätta ramar för budget och kostnader för det. För annars så kommer man att prioritera ner dem senare då. Så att det här är nog faktiskt det viktigaste, budget och kostnad, och ta med gestaltningsmässiga frågor redan i tidiga skedet. Jag är nyfiken också på, du pratar om beställarens kompetens. Mm. Finns det någon särskild lucka i beställarens kompetens som du tycker att det här behöver vi täppa igen? Nej, men det handlar naturligtvis om många faktorer, men jag skulle nog säga att det är i mångt och mycket om just det här att kunna liksom se upphandling som en palett. Se alla de här, vi har identifierat några av de här sakerna som är utmaningar också när man just upphandlar konsulttjänster i fråga. Men jag skulle nog vilja komma tillbaka till att det är liksom flera delar i det här som avgör det. Och bland annat så är det naturligtvis att kunna ha en kompetent arbetsgrupp. Jag är lite nyfiken. I panelen sen så kommer vi få representanter från leverantörssidan. Mm. Hur skulle du säga att leverantörssidan kommer in i arbetet? Kanske mötet mellan beställare och leverantörer. Finns det någon erfarenhet för ditt arbete som du skulle passa på att lyfta här? Ja, det ska ju i sådana fall vara att när man återigen som beställare måste man ju vara väldigt nyfiken på den marknad som man ska se till att upphandla inom. Och naturligtvis har ju leverantörer ett särskilt ansvar där att på något sätt bistå den upphandlande myndigheten också och kunna liksom berätta lite om vilka möjligheter det är som finns. Och det sker ju i de väldigt tidiga skedena utav innan en upphandling drar igång så att säga. Mm. Ja, men vad spännande. Stort tack Sina för att du föredrog det där stödet. Tack själv. Då ska vi gå vidare med dagens sista presentation tror jag, va? Det sa vi. Mm. Det stämmer. Mm, det stämmer. Det stämmer bra det. Och bostads- och jämställdhetsminister Märta Stenevi var inne på det här tidigare, och det är vikten av att ta sociala hänsyn i upphandling i samband med offentliga byggprojekt. Och därför har vi med oss Elinor Triay Strömvall från Upphandlingsmyndigheten. Du är hållbarhetsspecialist hos oss och särskilt specialiserad på just sociala hänsyn. Du ska få berätta mer om det här. Tack så mycket. Ja, social hänsyn i bygg, vad är det? Kanske ännu lättare att förstå om man tittar på vad som inte är social hänsyn i bygg. Och regeringen skriver att olyckor och diskriminering inom byggbranschen är ett strukturellt problem som måste bemötas med kulturförändringar, proaktivitet och ledarskap. De skriver vidare att forskningen visar att maskulina normer, så kallad machokultur, kan relateras till risker och säkerhetsarbete, särskilt i mansdominerade yrken med hög andel olyckor och dödsolyckor, däribland byggbranschen. Tidningen Byggvärlden skriver att det här är ett problem med machokultur även på byggprogrammen. Och en unik undersökning avslöjar en utpräglad machokultur på landets byggprogram. Hela 78% av de tillfrågade tjejerna uppger att de upplever att det finns en machokultur på yrkesprogrammen inom bygg. Regeringen skriver också att de vill se ett större utrymme för barn och barns behov när man bygger stad. Idag hamnar sociala värden generellt långt ner på prioriteringslistan vid fysisk planering och stadsutveckling. Från Svenska Dagbladet finns den här sammanställningen på olyckor på arbetsplatser. Bland annat en man klämdes fast i samband med lossning av gods i Lysekil. Man klämdes mellan en båt och en bro i Göteborg. Och en man fick ett lastbilsläp över sig i Uppsala. Aktuell hållbarhet skrev nyligen att Sverige är en fristad för kriminella entreprenörer. I många år har byggbranschens problem i leverantörskedjan lyfts fram och diskuterats. Men svarta löner, skattefusk och orimliga arbetsvillkor fortsätter existera. Hur kommer det sig att den svenska byggsektorn misslyckas städa på hemmaplan? Och tidningen Byggnadsarbetaren skriver att byggföretag bryter mot diskrimineringslagen. Diskrimineringsombudsmannen undersökt hur bygg- och anläggningsbranschen uppfyller krav i diskrimineringslagen. Resultatet, frågetecken, inte särskilt ljust. Men det kan ljusna. Och jag förstår att det självklart inte ser ut så här på alla arbetsplatser i Sverige, men det tog inte många minuter för mig att googla upp de här artiklarna som jag precis visade.
Men det kan som sagt ljusna. Och vi på Upphandlingsmyndigheten har alldeles nyligen fått ett regeringsuppdrag att ta fram stöd för att främja sociala hänsyn i upphandlingen av bygg- och anläggningssektorn. Och vi har också redan idag en hel del stöd som jag alldeles strax ska visa. För vi vill ju att offentlig upphandling inte ska vara en bidragande orsak till att det ser ut så här, utan att vi istället ska använda kraften i offentlig upphandling att främja förändring. Förändring för både de som bygger och för de som bor i samhällena som byggs. För när vi pratar om social hänsyn i bygg så är det jätteviktigt att få med sig båda de här perspektiven. Det vill säga, för vilka bygger vi? Och vilka är det som bygger? Kan barn leva och leka i husen som byggs och i miljön mellan husen? Är flickor och kvinnor rädda för att gå ut för att det byggs mörka gångtunnlar eller andra otrygga stadsmiljöer? Och kan äldre personer eller andra personer som har svårt att orientera sig eller röra sig bo tryggt i sina hem och röra sig utomhus? Och hur mår de som bygger? Har de skälig lön som de kan leva på, eller är det kanske till och med så att de måste lämna tillbaka en del av lönen till kriminella företag? Får byggnadsarbetarna ta raster när de behöver? Och är det tillräckligt trygga arbetsplatser så att de inte riskerar att råka ut för olyckor? Utgångspunkten måste ju alltid vara att de som utför offentliga kontrakt ska inte fara illa. Oavsett om arbete utförs i Sverige eller om det utförs utomlands för de personer som tar fram material som används inom byggupphandling i Sverige. Och det här är ett obligatoriskt krav i upphandlingslagstiftningen idag, att en upphandlande myndighet ska, om det är behövligt, kräva att leverantören följer kontraktet enligt angivna villkor om lön, semester och arbetstid. Och där ordet behövligt är extra viktigt, för det innebär att, eller betyder att det finns risk för oskäliga arbetsvillkor. Alltså om det finns risk för oskäliga arbetsvillkor så är upphandlande myndigheter skyldiga att ställa vissa krav. Och det gäller även underleverantörer som direkt medverkar till att följa kontraktet, och det är större upphandlingar som det här gäller över tröskelvärdet. Och vi på Upphandlingsmyndigheten har stöd både när arbete sker i Sverige och när det sker utomlands. Ni hörde om kriteriebiblioteket tidigare från Jens, och där har vi också arbetsrättsliga villkor inom specifika områden. Och de här villkoren omfattar lön, semester och arbetstid, och vi har tagit fram de här i samråd med arbetsmarknadsparter med utgångspunkt i gällande kollektivavtal. Och idag har vi några stycken villkor kopplade till bygg, bland annat måleriarbeten och godsförare. Men jag vill understryka att fler är på gång, och vi kommer jobba fokuserat med det här i vårt regeringsuppdrag som vi som sagt precis har fått och kommer jobba med fram till nästa sommar. Om arbete utförs utomlands, vilket det många gånger gör eftersom många av de produkter som används inom bygg och anläggning är så kallade högriskprodukter med långa globala komplexa leveranskedjor, då har vi tagit fram ett digitalt verktyg alldeles nyligen. Precis innan sommaren lanserar vi det här, och ni ser några bilder av det här. Och det är väldigt svårt att identifiera vilka risker som finns i den här långa komplexa leveranskedjan. Men med det här stödet så hoppas vi kunna hjälpa till med att identifiera risker och också ge tips hur man kan hantera de här riskerna. För vilka bygger vi? Planerar vi och utformar samhällen för alla, eller exkluderas vissa grupper? Det är ett lagkrav i upphandlingslagstiftningen att beakta samtliga användares behov under vissa förutsättningar. Så hur gör man det? Kanske ni tänker ta hänsyn till alla användares behov. Det ska säga när man upphandlar saker som ska användas av fysiska personer, och det gäller ju alla högsta grad bygg- och anläggningsupphandlingar. Jo, man kan ta hänsyn till alla användares behov genom universell utformning. Och det är utformning av produkter, tjänster och miljöer som är användbara för så många som möjligt utan extra anpassningar. Det utgår från att vi alla är olika och har olika förutsättningar, så att vi utgår från mångfald. Och själva kärnan i universell utformning är att involvera användarna och icke-användare.
Och där icke-användare kan vara ett svårt begrepp att förstå, men som är jätteviktigt. Och det betyder att man ska fundera på vilka använder miljöer som skapas eller produkter som köps in och vilka använder inte det här. Alltså vilka grupper utesluts. Och det handlar om att möjliggöra likvärdig användning. Och som en klok person sa att om man skapar samhällen för 8-åringar och 80-åringar så passar det bra för alla däremellan också. Och ett bra exempel på universell utformning är den här trappan som ni ser på bilden som är från Nacka Forum utanför Stockholm som har byggts av Skanska. För det är en trappa med vanliga trappsteg men det är också en inbyggd ramp som man nästan inte ser men som mamman med barnvagn använder sig av. Och som man då kan använda sig även om man sitter till exempel i rullstol eller rullator. Så det här är ett väldigt bra exempel på universell utformning. Vi upphandlar ju för 700, nästan 800 miljarder kronor i Sverige varje år. Och de här pengarna ska självklart svara mot både kvinnors och mäns behov. För ett jämställt samhälle svarar all offentlig finansierad verksamhet mot både kvinnors och mäns villkor och behov. Och upphandlingar kan bidra till ett jämställt samhälle genom att ställa jämställdhetskrav. Och hur man ställer jämställdhetskrav kan ni få hjälp av i en alldeles nysläppt jämställdhetsvägledning som Upphandlingsmyndigheten har tagit fram tillsammans med SKR. Där kan man få hjälp för att resonera runt frågor som till exempel vilka konsekvenser får just den här byggupphandlingen för olika grupper av flickor och pojkar. Och också resonera runt hur förutsättningar ser ut i olika branscher och till exempel byggbranschen för att ställa jämställdhetskrav. Och jag har tagit med en bild på ett utegym som ju byggs och upphandlas på väldigt många platser idag eftersom många har börjat träna utomhus under pandemin. Och nästa gång ni går förbi ett utegym så vill jag jättegärna att ni funderar på vilka det är som tränar där. Eller kanske ännu hellre vilka tränar inte där. Finns det några hinder som gör att vissa grupper utesluts? Och då kan jag säga att jag som tjej har ganska svårt att träna på vissa utegym eftersom stängerna som man ska, eller pinnarna som man ska hänga i för träna är väldigt tjocka så att jag glider ner. Vikterna är för tunga, går inte att använda och många gånger är de gymmen placerade på otrygga platser som mörka skogsbryn till exempel. Så att det här visar tycker jag på vikten av hur jämställdhetsperspektiv och perspektivet i universell utformning kan bidra till att förbättra och inkludera flera olika grupper. Så sammanfattningsvis, upphandling bidrar till ett socialt hållbart samhälle genom att ställa krav på att de som bygger ska ha skäliga arbetsvillkor. Och genom att ställa krav på att samhällen som byggs skapar trygghet, jämlikhet, välmående och delaktighet för alla. Och genom att påverka marknaden i en hållbar riktning. Upphandling kan driva på utvecklingen för offentlig sektor är så stor köpare så vi har jättestora möjligheter att påverka utvecklingen i en positiv och hållbar riktning. Tack så mycket. Stort tack Elinor. Social hållbarhet är verkligen ett brett begrepp och man förstår det särskilt när du berättar allt det här att det är så många perspektiv som ska in, alla människor berörs på olika sätt och du nämnde arbetsrättsliga villkor inom bygger på gång, det är garanterat efterlängtat men jag vet att det finns också ett annat sätt att stimulera arbetsmarknaden på och också inkludera människor som vi inte hann nämna nu. Men du hinner berätta det. Jättekort kan jag bara nämna att vi har jättemycket stöd hos oss för att ställa sysselsättningskrav. Och det innebär att vid ett offentligt kontrakt så kan man ställa krav på leverantören att de ska anställa någon som står långt från arbetsmarknaden. Till exempel personer med funktionsnedsättningar eller nyanlända eller ungdomar. Så där har vi också jättemycket stöd hos oss idag. Precis. Mer information finns om det på vår webbplats helt enkelt. Stort tack Elinor. Tack så mycket. Och det är dags för den sista punkten på dagens agenda. Filip, du sitter redo med panelen, eller hur? Jajamän, det gör jag. Och det låter som att jag sitter jättelångt bort ifrån dig, men du står ju bara alldeles bakom mig. Men det gör jag. Vi ska ha en paneldiskussion här som avslutning. Och med mig har jag Annika Kristensson från Boverket. Jag har med Karin Stockman från Byggföretagarna och Tommy Lindberg från Byggföretaget, Byggherrarna. Förlåt. Och Patrik Amofa från Upphandlingsmyndigheten. Välkomna. Ganska mycket information vi har tagit in idag och ganska stor bild, mycket detaljer. Men jag börjar med dig Karin med frågan, vilken är den största utmaningen av allt det här då?
Ja, det finns väl många utmaningar, men en av de stora utmaningarna som jag ser är att alla ska med på den här klimatresan och dels bjuda in att små och medelstora aktörer kan vara med och delta i upphandlingar. Inte bara i första ledet, det vill säga den upphandlande myndigheten mot en byggentreprenör då, i mitt fall. Men också att de vi sen köper in olika expertis inom olika områden också känner att ja, men de också kan vara delaktiga. Så alla ska med och för det behöver vi bygga kunskap men också ett gemensamt engagemang. Och som man sa tidigare, det krävs ju samverkan, inte bara mellan myndigheter utan här krävs ju ett samverkan i ett stort projektteam. Men alla måste med kompetensmässigt. Tack Karin. Tommy, delar du den bilden av att det är största utmaningen? En av utmaningarna tror jag. Ja. Nej, men absolut, det är naturligtvis riktigt. Och sen så tror jag också att vi har varit inne på det idag. Jag tycker det har varit en bra dag, mycket information och sånt där. Men framförallt så tror jag också, vi pratar om det här. Det här är en resa som jag ser börja nu. För det handlar om kunskap. Och jag vet att han menar inte det han sa när han sa att kraven då kan ni kopiera och de är gratis. Utan det gäller liksom att man verkligen har en vilja och en förståelse för vad är det som ligger bakom kraven, vad ska de tjäna. Och som sagt, krav är inte gratis utan de får ju anpassas. För varje krav så innebär det naturligtvis att det kostar pengar. Men det viktiga tror jag också är liksom att man är långsiktig i det här. Det här är ingen quick fix. Utan jag tror man successivt måste man höja kraven. Det går inte att lägga upp ribban på 2-10 för 8-åringar som ska börja hoppa höjdhopp. För de kommer att ge upp, de kommer inte ens att försöka. Så därför så tror jag det är successivt, ta projekt för projekt, träna organisationen, bygga kunskap som beställare, ha dialog och samverkan som Karin säger. Och så prövar vi att ha lite högre ambitioner i det projektet. Och så ser vi vad vi lär oss och så tar vi nästa steg. Så att, det är väl en av utmaningarna som jag ser. Vi tror att det här kommer gå för fort. Nu har myndigheten levererat resultat. Nu kör vi copy-paste på det och sen har vi checkat av den rutan att nu ställer vi bra krav. Men det kommer inte få liksom någon effekt om man inte gör det här på ett vi måste ha respekt för det här. Ja. Alla ska med. Annika, ganska bra spännvidd i det här. Det är både klimat och det sociala frågor. Från Boverket, då, vad skulle du säga är framgångsfaktorerna utifrån ert uppdrag men också utifrån offentlig upphandling som verktyg? Ja, alltså det här är ju oerhört spännande tycker jag. Jättebra eftermiddag måste jag säga. Och jag tror att det som är utmaningen här känner jag, det är att vi tar fram ett stöd så att det blir enklare att ställa de här kraven. Lite som ni var inne på här i paneldebatten, att vi tar fram stöd som verkligen gör skillnad och att det inte blir bara en skrivbordsprodukt eller en produkt som bara ligger på webben utan att det faktiskt är anpassat då. Och vi behöver ju göra det väldigt långsiktigt också, lite som du är inne på det här med Tommy, att vi flyttar fram positionerna men samtidigt är det bråttom. Det här seminariet vi har idag, det passar väldigt väl in i det här klimatmötet i tiden för att vi har inte den tiden vi skulle behöva. Men därför tror jag det vi tar fram, vi båda myndigheterna, både Boverket och Upphandlingsmyndigheten, att det blir enkelt att göra rätt och att vi flyttar fram positionerna allt eftersom och att det ska passa alla. Det tror jag är viktigt. Tack Annika. Patrick, du som också har projektlett det här arbetet, vad hoppas du att det här stödet ska kunna göra nu? Vi har ju hört en hel del detaljer men också lite utifrån de första kommentarerna vi fick i panelen här då. Precis, för att jobba med upphandling som strategiskt verktyg kommer att kräva en del förutsättningar. Jag hoppas att upphandlande organisationerna, kommuner, beställare, regioner och statliga myndigheter som ansvarar för byggprojekt, de ska ge förutsättningarna till dem som jobbar med det här. Upphandlaren kommer inte klara själva. Projektledaren är inte heller klara själva. Det är flera kompetenser som behöver vara med. Man ska liksom samarbeta internt i egen organisationen. Och den förutsättningen som man behöver skulle liksom beslutsfattaren ge den här. Ibland kanske de behöver ge dem mera budget, men också rimligt tid för att projektet skulle kunna ge den effekten som man behöver. Karin, har du någon tanke kring det?
Ja, men vi har ju gemensamt pratat om det, tycker jag. Och det jag tycker är viktigt är att man inte ser att man har lösningen innan man kliver in i, vad ska man säga, lite mera projektering och utförande. Det är ju en lång bit efter idén, men att man inte känner sig färdig, utan det här är en process som man tar sig hela vägen fram till det man levererar, helt enkelt. Så att vi liksom kan skruva, för att jag tror att branschen behöver det i dagsläget. Vi är inte mogna fullt ut än, utan vi behöver gemensamt diskutera och vända och vrida på olika delar. Så att jag tycker det är viktigt att man inte ser att processen är klar innan den faktiskt är klar, utan att vi gemensamt måste jobba med klimatfrågan och hitta härvärmen. Tack. Tommy, jag tänker också på, vi var inne på inledningsvis att kännedomen är ganska låg om Upphandlingsmyndigheten innan just den här branschen till exempel. Hur påverkar det den här möjligheten att jobba tillsammans då? Hur skulle vi kunna ändra på den bilden? Ja, men det är väl som sagt så att det är inte bara samverkan mellan myndigheter och oss i branschen, utan vi behöver ju samarbeta också naturligtvis och samverka. Men jag tror det här som ni har levererat nu, jag har tittat igenom de här vägledningarna och även den här dagen. Bra jobbat, faktiskt. Mm. Det finns mycket där som är tänkvärt, och jag är särskilt glad över att ni pratar också mycket om, det blir väldigt rätt att upphandling är där ett projekt startar. Men jag har varit inne också på det är de tidiga skedena, alltså behovsanalysen. Så för vem bygger vi och varför? Och kanske också, hur ser behovet ut om 10 år, 15 år? Alltså mina medlemmar, de bygger alltså för att äga och förvalta. Vi måste ha ett 100-årsperspektiv på det här om vi ska titta på klimatet och göra någonting åt det och fundera på att, alltså, och även lite grann, även om kanske Karin tycker det känns lite läskigt, men det kommer att gå jättebra det också. Titta mer så att säga på hur kan vi ta hand om det befintliga beståndet. Kanske börja bygga lite mindre, börja liksom lägga resurserna på annat, alltså bygga om, anpassa, konvertera bostäder från kontor och så vidare. Så att det finns många, och då är det just i de tidiga skedena man måste in. Alltså behovsanalysen, förstudien, att inte hoppa för snabbt på att börja bygga. Utan förstudie, var förutsättningslös, och sen så slut så har man ett program. Och då kommer ju, alltså har man gjort sin läxa och resa så man vet vad man vill. Och man är tydlig så att säga och kan också argumentera. För sen är ju upphandlingen, det är ju ett sätt att få andra att förstå vad vi vill. Att realisera programmet och se till att det blir precis så bra för de människorna och den funktionen över tiden som vi vill tillsammans. Och då är det jätteviktigt, för egentligen så rekryterar man ju ett projekt, en organisation med hjälp av upphandling. Vilka kompetenser behöver man ha, resurser och så vidare. Och rollerna måste vara väldigt tydliga. Så att vad kan man förvänta sig av oss som beställare och vad kan vi förvänta oss av konsulter, arkitekter och entreprenörer. Så att vi pratar om det och sen så försöker vi ta hand på det så att den här kedjan blir stark. Vad tänker du om det, Annika från Boverket då? Hur skulle vi myndigheter kunna jobba och utveckla det här arbetssättet ännu ytterligare då för att stärka den här samverkan? Som både ska vara kortsiktig för att vi måste stärka nu, ja, men också långsiktig för att vi ska tänka 100 år. Ja, men det är ju komplext det här. Så jag tänker, vi som myndigheter behöver ju samverka för det ska bli tydligt för de som ska använda stöden, tänker jag. För att vi behöver göra det enkelt och bli bättre. Och sen så är det ju så att vissa företag vill ju springa före, väldigt långt före. Och de ska vi ju kunna hjälpa och ta ytterligare ett kliv framåt. Vi behöver hjälpa alla där de är. Och då tänker jag att då behöver vi ha samverkan oss emellan och med byggherrarna, leverantörerna, akademin och andra myndigheter utöver våra två myndigheter då, men, och organisationer. Så vi behöver ju lyssna in vad är det man behöver och vad är man idag. Och det ska ju finnas hjälp och stöd för alla att komma framåt. För det är ju som vi har sett här idag, det är ju en oerhört stor klimatpåverkan i byggsektorn. Och vi har också väldigt långsiktiga investeringar som är, därför är det ju ännu mer viktigt att vi satsar på detta. Och vi har ju tittat på Boverkets sida att vi bygger ju för, allt vi bygger, var fjärde krona vi satsar i byggsektorn ger ju inte lönsamhet, eller det ger inte det vi har tänkt. 111 miljarder om året blir fel, brister och skador. Det är vad det kostar om året i Sverige idag. Och det är ju också en klimatpåverkan där. Så här finns, det här är väldigt komplext, så att vi har jättemycket att jobba med tillsammans här. Men jag tycker vi är på en jättebra väg och vi har ju levererat vissa saker nu tillsammans. Men vi behöver ju fortsätta det här samarbetet, tycker jag. För vi ska kunna leverera det här stödet på ett bra sätt.
Patrick, jag tänker lite på genomgången idag, det vi presenterar i stödformat som vi får i beröm här, det ska vi ta åt oss. Ganska mycket krav, ganska mycket detaljer och riktat framförallt till den köpande sidan. Hur skulle den säljande sidan kunna nyttja det här stödet också, tror du då, för att komma vidare i sitt arbete? Det finns en del för dem också. Ganska snabbt kommer vi att publicera en ingång för leverantörerna, entreprenörerna, hur de ska också tänka när de offentliga kommer att ställa de här kraven för att minska klimatpåverkan, hur de ska organisera sin organisation och så vidare. Så de är jätteviktiga. Det är ju två parter i den här. Man ska köpa och någon ska, man ska köpa och någon ska sälja. Så att det är bra att man har samma liksom också förutsättningar i sin organisation. För entreprenörerna och leverantörerna, de också behöver liksom organisera sig och hitta bra kompetens och teknik och allt som man behöver. Man ska ha en viss organisation för att kunna leverera till offentliga om vi vill ha minskat klimatpåverkan i de byggen som vi kommer att beställa. Så att det är lika viktiga för dem, absolut. Tack Patrick. Vad säger du om det då, Karin? Jo, men jag håller med och jag går ju in och tittar som entreprenör och det hoppas jag att många andra också gör. För att då får man ju också lite ledning i okej, vart är vi på väg i kravställandet? Och utifrån det kan det börja surra runt lite idéer i huvudet och man kan börja förbereda sig på det. Så att ja, absolut, det här är ju två parter som är med i den här upphandlingen plus alla andra som man sen... Ja, få med i paketet så att säga. Men det är jätteviktigt att man också ser det du då kallar säljaren. Mm. Vad säger du, Tommy? Nej, men alltså, och det var det jag ville förtydliga. Det lät som att jag ville dra ut på det här, att ha det långsamt, göra det steg i taget. Det var inte riktigt så jag menade för att vara tydlig på det. Och det som Karin säger också, som jag tror att det här är på olika nivåer. Nu pratar vi väldigt mycket om projekt. Men i ett projekt, det har sin tidsram och sin budget och så vidare. Vi måste lyfta den och se, vad har vi för ambition i branschen? Och där kan vi också använda det som, ni som myndigheterna ger ut och så vidare. Vi kan bryta ner det och se, vad är rimligt att man kan nå inom ett korta perspektivet, medellånga och långa perspektivet. För det krävs investeringar och det krävs också ett arbete. För om man tror att man kan få fram att i varje projekt så gör man innovation och framsteg och så får vi liksom summan av alla projekten bli klimatneutralitet och då säger nej, utan det måste ske på ett systematiskt sätt från myndigheter och ner så att säga till projektnivån. Och där tror jag man måste liksom ha lite olika tidsperspektiv. Men sätta tajta mål, gater. Och sen så tror jag också det sista på det här som jag vill säga. Ni hörde hur viktigt nu som många har sagt också just med beställarkompetens. Det har skett en nedrustning under våra förvaltningsdecennier där väldigt mycket av beställarkompetensen försvann. Eller pensionerades kanske till och med. Och den måste tillbaka. För det här, det börjar där. Att jobba med de tidiga skedena och sen så vara en tydlig kravställare och även utmana branschen. Men samtidigt också efterfråga innovation och premiera de aktörer som faktiskt har gjort läxan, har gjort investeringar och kan erbjuda kompetensen. De andra som inte kan det, de får göra någonting annat eller så får de lära sig. Mm. Vad säger du då Karin? Ja. Klimatomställning är ju, det är jätteviktigt, men det är också väldigt omtumlande och kommer också kräva stora investeringar både i det digitala, i verktyg, men också i annan form av kompetens och kanske i ny teknik. Så jag håller med dig Tommy där, det är väldigt viktigt att vi får en förutsägbarhet och en långsiktighet så att inte varje projekt blir för unikt i upplägg utan att man förstår liksom, okej, hur ska vi tänka kring maskiner på en byggarbetsplats, hur ska vi tänka kring det här, hur ska vi tänka så att man liksom kan jobba lite mer långsiktigt som företag och satsa sina investeringar på kloka saker som håller över tid så det inte blir de här snabba kasten. Så att det är långsiktigt, alltså det är ju det som är strategi så att säga, att få hela den här så att vi tillsammans jobbar mot samma mål, nämligen att vi ska ju minska på koldioxidutsläppen. Men Annika, vi ska minska koldioxidutsläppen, men vi har också de sociala frågorna som jag tycker ministern också belyste och som också i sista presentationen är ganska tydliga. Så där. Hur jobbar ni med det och hur tänker du kring det, Annika?
Ja, jag tycker det är jättespännande just att man vågar knyta in de här lite mjukare frågorna i byggbranschen, för där har man nog väldigt en resa att göra. Och det är ju det vi har sett i våra analyser, att mycket av de här, det som går fel i byggbranschen, det handlar ju mycket om att man inte har tagit tillvara det här med projektkulturen till exempel och ledarskapsfrågorna. Vet man vad man bygger och hjälps åt i olika projekt, så blir det också ett bättre resultat och det blir ju också hållbart. Så att det är en av liksom grundstenarna som vi har hittat till att vi behöver jobba med det här, och det är också en klimatfråga. Så att det blir win-win på alla håll här, så det, den är ju oerhört spännande. Och det här med arkitekturfrågorna som också minister pratade om, det är ju också en hållbarhetsfråga. Bygger vi rätt från början så blir det också hållbart. Så att det här är komplext men oerhört spännande tycker jag. Och vi får se det som en möjlighet att inom hela byggsektorn här, att vi kan, här skulle vi kunna bidra väldigt mycket till klimatomställningen. För här finns att göra på olika håll, så tänker jag. Delar ni den då uppfattningen, den här kopplingen mellan de sociala mjuka frågorna, machokulturen, kan den vara ett hinder för att driva den här utvecklingen i branschen, tror ni? Vi jobbar ju oerhört mycket med de sociala frågorna, tycker jag, gjort över tid. Bara titta på säkerhetsfrågorna som är otroligt viktiga och också en del av de globala målen. Vi har ju en säkerhetspark idag faktiskt på Arlanda som man kan besöka och få upp ögonen för vad säkerhet handlar om. Jag tycker också, vi nämnde ju det här med kollektivavtal, arbetsrättsliga villkor och så. Det är otroligt viktiga frågor. Vi är inte framme, men definitivt så jobbar man ju med dem. Och sen om machokulturen i sig kan vara hinder, ja det är klart att det kan. Men jag tycker vi har kommit långt i den också. Vad säger du då, Tommy, på den kopplingen mellan de mjuka frågorna och så klimatfrågan kopplat till bygg? Ja, nej, men alltså, vi är ju på den här frågan. Mycket av det vi jobbar med nu. Jag brukar inte tycka om mjuka och hårda frågor. Jag tycker liksom, mjuka frågor, det handlar väldigt mycket om hur man bygger tillit, hur man beter sig och vad man har liksom för attityd när man går in i projekt och annat. Och för mig är det ganska, det är stenhårda frågor, för det är det som avgör egentligen huruvida man känner sig trygg och vill ha att göra med ett företag överhuvudtaget över tid. Sen så är vi skriver inte våra kontrakt, vi kanske utvärderar inte heller på de parametrarna, för de är lite knepiga. Utan det är det, vi pratar mycket om samverkan, men det måste vi bestämma oss för vad samverkan är för någonting. Och det handlar liksom inte om att, det handlar ju faktiskt inte om att få någonting, det handlar om att ge någonting. Det är ju att dela kunskap, men då måste man ju samtidigt vara beredd att, jag är beredd att dela med mig av min egen kunskap, annars så får jag ingenting av någon annan. Så att, och jag tror ju det, jag hoppas ju på det, att vi går mot, för det gör man i andra branscher, går mot att hitta andra sätt att göra affärer istället för att vinna enstaka projekt. Och så får vi se, var det byggherren eller entreprenören som åkte dit? Vem var det som vann? Och nästa projekt är en ny match. Istället för att man ser liksom det här projektet som vi levererar nu, det lägger grunden till vår nästa affär, om vi ska få vara med eller inte. Och där tycker jag man kan fundera lite grann på upphandlingslagstiftning och annat. Att sätta större, så att säga, vikt med vad man faktiskt levererar historiskt. Och att man också kunna säga att vi vill inte höra det här luftet en gång till, utan nu vill vi prova något annat. Så att, och det är de mjuka frågorna egentligen det handlar om det ska funka eller inte, det som man känner till. Patrick, vi började ju arbetet med en behovsanalys där vi faktiskt djupade i vad kunderna har för behov. Finns det någonting kopplat till det som både Tommy och Karin pratar om, där vi liksom ser, jo men lagstiftningen är egentligen inte ett problem, det här är ju ett verktyg, det är kanske en kunskapsfråga? Precis, absolut. Vi fick en del insikter i det här som vi har jobbat med, en del som jag tror vi kommer att jobba med också. En sån här, ett exempel på som jag kan ge, att någon som beskrev så här, att man får det man köper. Det betyder som politiker som beställer de här projekten. Ju upphandlingar alltid på uppdrag. Så upphandlare och projektledare, de jobbar på uppdrag av någon. Och någon är det beställaren, verksamhetsansvariga eller politikerna som bestämmer att vi ska bygga en ny stadsdel. De skulle kunna liksom vara modiga, ännu mer modiga och liksom skriva in i vad är det de vill ha. Till exempel, vi ska bygga en ny torg i centrum. Det här torget ska liksom främja inkludering.
Det ska, gestaltningen ska visa att alla som kommer hit ska känna sig välkomna. Det ska släppa nollutsläpp när det gäller klimatet. Det ska också vara bra för typ barnfamiljer, nyanlända, pensionärer, personer med funktionsvariation. Så om beställaren är modig nog och beskriver det man vill ha, så kommer de som jobbar med de här projekten kommer att leverera den effekten man vill ha. Så det finns en potentiell men också ansvar på beslutsfattare och politiker och beställare. Stort tack Patrik för den, för det får bli slutordet. Och jag tackar Tommy, Karin, Annika för den här paneldiskussionen. Och så smyger jag bort till dig igen, Erika. Välkommen tillbaka. Tack så mycket. Och det där var ju sista punkten för idag, och vi ska försöka runda av det här lanseringswebinariet där vi har presenterat delarna i vårt stöd som kommer. Vi har fått lyssna på en minister och så har vi fått lyssna på en panel. Vad tar du med dig, Erika? Framförallt kanske vikten av att vi hjälps åt, alltså både alla roller i ett offentligt byggprojekt eller i en upphandlande organisation, men också att upphandlande organisationer lär av varandra, men också att det är ju faktiskt alla offentliga organisationer tillsammans med leverantörsmarknaden som måste samarbeta för att lösa de här stora utmaningarna vi står inför. Och bara ett exempel på det är ju att Upphandlingsmyndigheten fått det här uppdraget inom bygg att främja social hänsyn tillsammans med Boverket. Det är ju ett sätt att verkligen matcha ihop olika kompetenser, för det är det vi behöver. Men jag tänker också att det händer mycket nu. Kanske att det finns momentum, och det är ju verkligen, verkligen dags för det. Det tar jag med mig. Vad tar du med dig? Jag tycker du sammanfattar väldigt bra. Jag tycker hela dagen egentligen summerar det på ett fint sätt. Så den kommer jag nog gå tillbaka och titta på. Men jag skulle säga att ja, det är mycket problem. Man kan bli lite sådär få svindel när man tänker på klimatfrågan. Men när jag tänker på potentialen i det här, och när vi sitter med både leverantörssidan och med den offentliga sidan i en panel, och vi är rätt överens om att vi ska framåt, det här ska lösas, då känner jag mig rätt hoppfull och lite glad sådär faktiskt. Att, det tar jag med mig, potentialen i att faktiskt använda upphandling som ett verktyg för att nå de här samhällsmålen. Det tror jag. Mm. Det är inte fel att känna lite sense of urgency. Nej, det är inte fel. Men jag vill ändå avsluta med att jag känner lite hopp. Det var det jag ville säga. Och med det så tackar vi för er uppmärksamhet i dagens webbinarium, och hoppas att ni har haft en intressant eftermiddag. Tack så mycket för oss. Tackar.